Så när man kommer in så säger man jaha. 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 Okej, nu är jag inne. Måste du säga också? Ja, måste jag göra det tiden. Nej. Jaha. Ska jag? Jaha. 3, 2, 2, 1, 0. Nu kör vi. Okej. Let's see. Man kan ju gå in också. Aj, jag sitter fast. Jag har fastnat. Jag fastnade i vinkelvolten. Va? Och jävlar vad det ekade när du slog med den där. Okej, jag hörde Kim. Mm. Vilken knapp var det nu igen? C. Men tanta då! Vart fan? Is this? Nej! Timmy stod där. Va? Vem var han? Han var en liten... Var han en låda? Ja, en liten, liten. Ja. Då sprang jag och kollade på den jättelänge. Ja, det gjorde du. I. Tusan. Fan, det är en lagom stor bana det här tror jag ändå. Och vart är han nu då? Jag har varit skiträdd för det där. Nej, du är inte en jomma. Jo, du. Nej, inte en jomma. Du kan inte en jomma mig. Det är min. Är det den? Ja, det var du! Hade du ljugit? Är du den? Vilket? Ja, det var du! Nej! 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 Det gick inte så bra för Hubbe, tror jag. Det låter inte så. Va? Nej! Dör inte för fan. Ja, ja. Jag vet inte vad... Jag kan ha studsat... Var fan är jag? Jag vet inte var du är, Kenny. Nej! Ge mig en chans! Jag är en älskvärd pojk. Var är han? Nej, han är en liten, liten burk. Var? En liten, liten burk. I köket. Fast... Jag kan säga att han vann. Garm! Men för fan! Snyggt. This is a good map. I like it a lot. Oh, jag tror kanske att jag har kört den här. Eller så har jag bara sett den. Och jag kände igen det här med en svart skärm i början. Kenny! Ja. Går och håller hand. Vad fan? Jag följer efter dig. Det får inte vara med mig. Cinemathy. Vad fan ska vi göra? Nu är det ju stress ju. Ja, ska vi se om jag kan hitta några... Props. Jävlar vad ljust, eller vad fan händer? Au. Hur kommer jag ut härifrån ens? This is a good hiding spot. Jaha. Nej. Jag är inte inne i det rummet ens som du är inne i. No! What? No! No! Han är bananjävel! Nej! Nej! Jask! Vad gör du, jävla slunkbanan? Har han? Vad fan gör han egentligen? Jag hörde han här någonstans. Nej! Yes! Jag tänkte jag skulle gå emellan dem. Okej, Kenny. Ser det bra ut, Hubbel? Ja, vi... Nej, jag har ingen aning. Jag ser lite... Nej, men det här blir hur bra som helst. Okej. Okay. Vad fan? Du är ju mer i hörnet av rum. Nej, de håller på att luras här nu, vet du. Okej. Okay. Eller? Nej. Ja, de är en radio, tror jag. Inte för att det låter som det, men det står en radio här innan. Kan ni häng med mig? Där är de! Den andra där med! Oj, fy fan vad skatt det var. Varför skjuter du på den? Jag är inte ens den. Du, det är du visste, jag vet det, men du vägrar att dö. Kolla bakom dig. Den andra tonen, den blå är jag. Här spränger jag! Här spränger jag! Jag kan säga att det var skatt som fan. Alltså. Ja, ni stod liksom perfekt 90 grader medan de andra var lite vinkel på. Så. Är ni inne i klubben eller vad? Är ni? Jag har stången antar jag, det är inne. Jag kan inte det är min. Gå därifrån. Varför kan jag inte? Jag kan bli att ni tar lite litteratur i hand. Jaså, du, jag har någonting annat i min hand. Ja, det vill jag inte veta om. Mycket väl. Kunskap. Ska man bara hitta bibblan. Glädje. Åh, så lätt ett tango.
Vad fan? Ni är ju inte alls i biblioteket om jag skulle vilja säga. Jo, men säga. Det jag sa inte biblioteket. Jag sa litteratur och allt jag sa. Mm, är det lite rärt då det du säger till mig? Kanske. Nej, men när man läser böcker växer man ju. Va? Kunskap. Är du en växt? Långsökt, men okej. Nej, det var 25 sekunder kvar, grabbar. Va? Då måste ni proppa eller tonta bättre, för fan. Jag har tontat asmånga gånger. Jag tontar hela tiden. Aha! Vem är det? Jag har någon. En liten flaska. Han sprang in. Han springer som en flaska. Nej. På vägen. Ja, det här var dåligt. Åh, nej. Ja, du var där! Det var ju inte lite rätt. Jo, ja, man växer. Det kunde jag växt. Växer. Alltså, men det var bra, jag måste ställa faktiskt. Ja, om man är bajskål. Kan ni? Kom här. Kom. Vad tror du om... Stäng. Det här. Nej, det gick inte att bli där. På en tisdag. Oh, shit. Oh, nej, okej. Okay. Okej, okay. Vänta. Funkar det här, eller? 3. 2. Kenny, nu är det tid. Det är bra. Din mamma på pizza, din mamma på pizza, din mamma på pizza är fel. Din mamma på pizza, din mamma på pizza, din mamma på pizza är fel. Okej. Okay. Va? Vad sa du? Det är något där, jag vet inte vad. Yes. Vad fan? Jag... Så jävla tråkigt. Nej, det är lättare. Jag försökte bli något annat, men det gick inte. Nej. Hubbe bara går med. Jävla duktig. Ja, jag höll precis på att döda mig själv. Timmy bara, det är någonting där. Och sen kommer Hubbe bara... Drrrr. Eller så kan vi ta typ så här. Den. Förlåt, jag hör inte ett ord om det. Eller så kan vi ta typ sån här. Hur ser det här ut? Ah, ja, men det ser så bra ut. Gör det, men du med eller? Ja, ja, bra. Hur ser det ut? Ja, det ser bra ut. Och sen så där, perfekt. Ja. De kommer nog aldrig hitta så här. Alltså. Nej. Det är ändå ganska bra jämställd. Vem skrattar du åt? Alltså jag har det här stället så jävla ljus. Jag får inte i huvudet. Nu kör vi min gamla taktik här. Vad fan? Plocka upp skit. Du skulle inte ha flissat åt mig, Martin Blom. Jag fick dig att tro. Fan också. Var kan ni stå i det enda rummet som jag inte kan vara i? Nu räcker det för mig. Ja, det räcker för mig med faktiskt. Det var roligt. Det var väldigt roligt.